Nu ska ni få möta en riktigt cool kille. Han har bestigit både Sverige och Norges högsta berg och nu väntar nya utmaningar. Ja, i sommar så tog han sig först högst upp på Kebnekaise och sen upp på Galdhöpiggen. Det kommer inte att sluta där, utan efter att ha klarat av de här grejerna så ska han bestiga Afrikas högsta berg. Ja, varmt välkomna hit. Varg med pappa Kladam. Helt otroligt varg. Mm. Men det här är inget problem för dig, eller hur tycker du? Nej, inte så. Nej. Hur kom det sig att ni gick upp för de här två bergen som ni gjorde i somras? Vi var på en redo eller föreläsning i Västerås där vi fick se de pratade om Kilimanjaro och Kebne. Mm. Då var jag jättesugen på att gå upp för dem. Men då måste man ju först fylla 10 år, va? Det har inte du gjort ännu? Nej. När kommer du göra det då? Den 18 juli. Och vad händer då? Det är då jag ska gå upp på Kilimanjaro. På födelsedagen? Ja. Wow. Det är framåt till nästa sommar det. Jag tänkte vi backar ändå tillbaka lite igen till det som skedde den här sommaren. Vad tänkte du att plocka med en... Han var 9-åring då också, eller var det en 8-åring då? Nej, han var 9. Ja. Ja, nej, jag hade ju inte alls räknat med att han skulle bli biten av det här. Men efter föreläsningen så var det enda han önskade sig till födelsedagen, det var att åka upp till Kebne. Ja. Och eftersom jag själv älskar sånt här så ställde jag upp till 100% och gjorde allt vad jag kunde för att få dit han. Men när jag tittar på bilderna och tänker på hur högt Kebnekaise är så kan jag känna att det kanske är rätt jobbigt för en 9-åring. Hur var det att vandra tillsammans? Det var faktiskt inga problem alls. Det gick väldigt fort. Det var de 300 sista 100 metrarna när vi kom tillbaka till fällstation som man började gnälla att det var jobbigt. Ja, det förstår man ju nästan. Ja. Men sen några sekunder efter när vi hade gått till tält och skulle gå och duscha, då var det någon som sprang och klättrade i träden och höll på att hoppa överallt ändå så. Nu ler du lite sådär. Vad kände du när man ser bilderna bakom oss, Varje, när du stod på toppen av först Kebnekaise? Hur var det? Det var väldigt jobbigt. För det var så brant. Jag hade typ aldrig gått upp för så brant. Och det var väldigt roligt. Och jag skulle vilja gå upp dit igen. Vad tänker du på då när du går upp för de här branterna? Att... Bara, gud vad roligt det ska bli att komma upp på toppen. Det är en bra målbild faktiskt. Hur gammal var du när du började bestiga berg? Jag tror det var när jag var 9. Ja, då hade du fyllt 9 ungefär, precis när vi åkte upp till Kebne. Först tog ni Kebnekaise, sen gick ni till Galdhöpiggen som är hur högt? 2462 var det. 9 tror jag, eller 4 eller något sånt där. Ja, wow, bara, inte tack. Riktigt. Om du jämför de här två upplevelserna, vad säger du då? Kebne var väldigt mycket brantare och det var väldigt mycket jobbigare när man skulle gå så långt till berget. Och Galdhöpiggen, då åkte man bil halvvägs upp på berget. Ja, men det känns ju som att till och med jag skulle fixa det. Men upp på Kilimanjaro, hur långt är det upp dit? Om man ska gå... Då går man ju först i en regnskog och det är 5895 meter högt. Wow. Tränar du på något speciellt sätt då? Ja, att vi ska tälta på vintern och vi ska vara ute och gå mycket. Så vet vi att vi har fått titta på bilder när du håller på med vad då? Vad är det här för bilder som du ser i monitorn där? Att jag klättrar på... Vad heter bergen? Tumboberget heter det. Tumbo. Närmast Kungsö där vi bor. Att ta med sig en 9, sen 10 år till Kilimanjaro. Hur tänker du kring det? Ja, jag har ju läst på väldigt mycket innan. Och det är ju väldigt mycket barn som har varit där uppe. Och det verkar gå bra för de flesta i alla fall. Men är det någon som har varit så ung som varg? För du är på dagen alltså 10 år då när ni börjar bestiga Kilimanjaro. Ja, det jag har läst att det är en svensk 6-åring som var uppe på 70-talet faktiskt. Oj. Men sen många år tillbaka är det en 10-årsgräns nu. Och det är det där rekordet vi ska försöka slå. Det ligger på 10 år och 11 dagar. Oj, oj.
Men vad är det här liksom målet efter det då? Om du klarar Kilimanjaro? Då tänker vi på att vi ska cykla tandelcykel ända från toppen av Sverige ner i Sverige. Wow. Det är ingen skärmtid på dig alls. Utmaningar känns som en viktig del av era elever. Vi kommer att följa er och hoppas vi håller kontakten fram tills ni drar iväg senare. Kom gärna och hälsa på oss i Nyhetsmorgon innan ni har packat väskan och är på väg. Mm. Det är nästa sommar det. Ja. Mm. Stort lycka till nu. Det fixar du, eller hur? Ja. Får vi se om pappa klarar också.